Andy Warhol föddes 1928 i Pittsburgh, USA. Hans föräldrar hade invandrat från Tjeckoslovakien och så småningom upptäckte de att deras ättelägg var en extremt kreativ person med drag av genialitet. En ständig sökare. Andy Warhols framgångar och bakgrund i reklambranschen och som illustratör märks i hans konst. Och det var detta som bidrog till att göra honom till en föregångare när popkonsten etablerade sig på allvar på 1960-talet. I det här drygt 5 minuter långa inslaget ska ni få se några av hans mest kända verk från hans senare år. Han dog för övrigt redan 1987. Konstnär blev han på allvar i början av 1960-talet och hans genombrott blev intensivt och kompakt. Han blev popkonstens ikon och nästan allt han gjorde fick med automatik uppmärksamhet i massmedia. Han hann med mycket under sitt 59-åriga liv. Han satsade bland annat på film och det var mycket speciella filmer, en del inte alltid så lättsmälta. En av de utdragna filmerna visas en av hans dåvarande älskare sovande timma efter timma. 1969 grundade han tidningen Interview och här kan vi se kända personer på några av de elegant utformade omslagen. Oavsett vad han gjorde så experimenterade han och resultaten blev inte bara varierande, de blev många gånger både egenartade och briljanta. Detta händelserika liv höll på att ta slut redan 1968 då han sköts av en kvinna som sa sig representera en feministorganisation med det inte alltför tilltalande namnet The Society for Cutting Up Men. Warhol var mycket nära döden men räddades närmast mirakulöst av läkarna. Attentatet förändrade hans liv och han blev mer försiktig och tillbakadragen. Nu ska vi låta konsten tysta mun någon minut. Här har vi Jesus sista måltid, målad av många före Warhol, men aldrig på detta sätt. Huvudsaklig inspiratör är säkerligen Leonardo da Vinci. Om ni undrar vem den ondskefulle mannen med kvinnan är, där vid sidan av Jesus, så är svaret att det är den mutade förrädaren Judas Iskariot. Här ser vi för övrigt Gustave Dorés bild av Judas och Jesus. Troligen var också den klassiske bibelillustratören Doré inspirerad av Da Vinci. Den sista måltiden blev Andy Warhols sista konstverk. 1987 hamnade han på operationsbordet igen. Och den gången kunde läkarna inte rädda honom. Han avled i samband med en gallstensblåseoperation. Förmodligen hade den då ännu inte 60-årige popkonstikonen föredragit ett mer spektakulärt slut.
I foajén på Liljevalchs hittade vi litteratur om och av Andy Warhol, samt två som väntade. En av dem förmodde fortfarande vifta på svansen, medan den andra förmodligen väntade på matte och ett slut på det obegripliga som pågick där inne. Förresten, vem var den där Andy Warhol egentligen? Ja, man behöver inte vara hund för att ställa en sån fråga. Vem var han egentligen, denna popkonstens komplicerade och stora stjärna som fortfarande kan få folk att glömma både hundar och annat?